12 och 16 förlängs så att nämnaren blir 15x. Så har vi a där. A. Har vi 2 dividerar med x. Skulle förlängs så att nämnaren blir 15x. Så den här måste vara 15. Förläng med 15. Så har vi 30 där. B. Två. Dividerar med 3x. Ska förlängs så att det blir 15x. Det måste vara 5 där. Och även täljare med 5. Så har vi 10. Dividerar med 15x. C. Har vi x subtraherar med 2. Dividerar med 5x. Det skulle bli 15x nämnaren. Så vi måste väl förlänga den här med 3. Och den här med 3. Och då multiplicerar vi in 3x subtraherar med 6. Och D. Är 2x adderar med 1. Dividerar med 3. Och det skulle bli 15x. Så om vi multiplicerar den här med 5x. Vi multiplicerar den med 5x. Vi sätter in i parentes där så att vi multiplicerar in. Här 10x upphöjt till 2. Adderar med 5x. Dividerar med 15x.